Vi går vidare med våran sida och nästa steg tycker jag är att införa en länk på den här sidan. Den länken jag vill ha ska vara en sån här rollover image, det vill säga en bild som ändrar utseende när man får muspekaren över den. Jag vill dessutom placera den här länkknappen precis vad jag vill på min sida. För att kunna placera ett objekt precis där man önskar det så klickar vi på tabben Layout och under där väljer Draw AP Div. Det här är en div-tagg som jag skapar genom att trycka på den här knappen. Var jag vill placera min div-tagg väljer jag med musen. Här ser det bra ut. Där vill jag ha den här div-taggen. I div-taggen så vill jag ha min rollover-länk. Jag har redan fixat i ordning bilderna så allt jag behöver göra är att klicka på Insert, Image Object och Rollover Image. Jag ger den en namn, My Button till exempel. Och det som efterfrågas nu är två stycken bilder. En bild, Original Image. Original Image är den bilden som syns normalt sett. Den andra bilden, Rollover Image, det är den bilden som syns när jag får muspekaren över bilden. Jag trycker på Original Image, Browse och väljer min button 1 standard. Okej. Okay. Jag väljer Rollover Image. Den heter button 1 pressed. Okej. Okay. Texten som ska visas när jag för muspekaren över det här är My button. Och när man klickar på den så vill jag ta mig till Dagens Nyheters hemsida. Det var allt jag behöver göra. Jag klickar på OK. Och där har jag fått min knapp. Jag vill dessutom kunna ha ett formulär på den här sidan. För att göra ett formulär så behöver jag först ha någon ställe att lagra formuläret på. Jag trycker i alla fall på Forms. Under den här tabben Forms så hittar jag allting som har med formulär att göra. Det första jag vill göra är att klicka på knappen längst bort till vänster som heter just Form. Jag får upp en röd linje här, röd streckad linje. Inom den här ytan kommer min formulär att vara aktiv. Jag kan ge den ett namn, till exempel My Form. När man trycker på den ska vi skicka informationen till filen senddata.php med typen post. I alla fall, i mitt formulär så vill jag nu lägga till fyra stycken textrutor och en submit-knapp. Jag klickar på tabell för jag vill ha det här snyggt formaterat. Jag klickar på tabell och knappen table för att infoga en tabell. Jag vill ha fyra kolumner eller fyra rader och två kolumner. Tabellen kan vara 400 pixlar bred och jag vill ha en border på den som är 5 pixlar. Cell padding och cell spacing handlar om hur mycket luft det ska vara runt och i mina celler i den här. Cell padding sätter jag till 5 pixlar och cell spacing till 0 pixlar. Okej. Här ser jag på skärmen att mitt formulär har dykt upp. Jag vill att man i det här ska kunna fylla i sitt namn, sin gatuadress, sitt postnummer och vilken ort man kommer ifrån. Bredvid så vill jag att det ska finnas rutor man fyller i texten. Jag trycker på Forms och Textfield. Observera att här finns alla möjliga former av knappar, men just nu vill jag ha en textfield. Jag ger den id ett namn. Jag skapar mig en ny som jag ger id ett gata. Nästa ska ha id postnummer. Och den sista ska ha id ett ort. Jag har nu gjort mig ett formulär också.
Det som saknas i mitt formulär är nog kanske en liten skicka-knapp. Vi tar och lägger till den här. Vi lägger till en button. Kallar den för en submit-knapp. Okej. När jag klickar på den här knappen så ska jag alltså ta mig till jag ska skicka formulärdatan helt enkelt. Så. Nu har vi kommit så pass långt att jag börjar bli väldigt intresserad av hur koden ser ut som har blivit genererad här. För att titta på koden så väljer jag naturligtvis Code-tabben. Och här kan jag se all den kod som har blivit genererad här utöver. Först och främst så ser vi style-avsnittet här. Vi kan bland annat i style-avsnittet se att mina apdiv-taggar som jag la in landade med position absolut. Vissa pixlars värde ifrån left och top corner. Vi fick även siffror på hur breda och höga de här ska vara. Vidare. Funktionen MM Preload Images används för att rita upp och förladda den här rollover-knappen jag hade. Den där koden har Dreamweaver skapat för att kunna sätta en sån här rollover-knapp på min sida. Som bekant så fungerar Dreamweaver väldigt bra på såna här saker. Det är otroligt många saker som man inte behöver förstå sig på, skulle jag nästan vilja säga, i den här koden. Vidare så ser vi all kod som har skapats. Vi har en formulär som jag kallade för MyForm. Som ni kommer ihåg skickar vi datan till funktionen senddata.php. Vi ser alla namn, adresser, postnummer, orter och så vidare i mitt formulär. Jag kan som ni vet titta på både designläge och kodläge samtidigt. Om jag scrollar i den ena och skriver postnummer till postnumret till exempel, så ser vi att samtidigt som jag ändrade där nere så editerades det även upp i kodläget. Om jag ändrar exempelvis fältet gatuadress till gatan, så ser vi att samtidigt som jag ändrar här så ändras det här nere. Ofta händer inte när man ändrar i kodläget så kommer det inte direkt att uppdateras i designläget. Det jag gör då är att klicka på knappen Refresh och vi ser att gatan har ändrats där också. Jag tar bort kodläget genom att klicka på Design för jag vill att det ska stå gatuadress och det ska stå postnummer. Så, nu undrar jag verkligen hur min sida kommer att se ut i webbläsaren. Så allt jag gör är att trycka på F12 och spara mitt projekt. När jag trycker på F12 så får jag upp precis hur min webbsida ser ut.